Jag heter Elin. Jag är 25 år gammal. Jag bor med min man Arvid i en liten lägenhet i en stor stad. Vår lägenhet ligger på 4:e våningen. Det finns ingen hiss så vi går upp för många trappor varje dag. Huset är gammalt och vårt hem är litet, men jag försöker göra det varmt och mysigt. Jag städar varje morgon. Jag ställer billiga blommor i ett glas vid fönstret. Arvid är 27 år. Vi gifte oss för 3 år sedan. Vi var unga och fattiga, men vi var lyckliga. Vi hade inte mycket pengar, men vi hade kärlek. Arvid är en tyst man. Han pratar inte mycket, men han har ett gott hjärta. Han arbetar väldigt hårt eftersom han vill ge oss ett bättre liv. Hans dröm är enkel. En dag vill han köpa ett litet hus med en liten trädgård. Det är också min dröm, men livet är dyrt. Hyra, mat, el och transport kostar mer varje månad. Arvids lön är densamma, men priserna fortsätter att stiga. Vi har nästan inga besparingar. Vi lever försiktigt vecka för vecka. Arvid arbetar på ett stort företag. Hans chef är en rik man som heter Herr Weber. Herr Weber är inte snäll. Han är sträng, kall och stolt. Han skriker på de anställda. Han får människor att känna sig små. Arvid tycker inte om honom, men han behöver jobbet. För några månader sedan började Arvid komma hem och se väldigt orolig ut. En kväll lagade jag kyckling och ris, hans favoritmat. Men han åt inte. Han bara tittade på sin tallrik. Arvid, frågade jag mjukt, vad är det? Han skakade på huvudet. Ingenting. Jag är bara trött. Men jag visste att det inte bara var trötthet. Hans ansikte var blekt. Hans händer var kalla. Hans ögon såg fulla av rädsla ut. Jag höll hans hand. Snälla, berätta för mig, sa jag. Vi är ett team. Arvid tittade på mig och tårar kom i hans ögon. Herr Weber säger upp folk, viskade han. Företaget ska bort 50 jobb. Han kommer att berätta vilka på fredag. Jag tror att mitt namn finns på listan. Mitt hjärta blev kallt. Om Arvid förlorade jobbet skulle vi inte ha någonting. Vi skulle inte kunna betala hyran. Vi skulle inte kunna köpa mat. Vi hade ingen familj i staden som kunde hjälpa oss. Är du säker? Frågade jag. Arvid nickade. Han gav mitt projekt till en annan man. Han tittar nästan inte på mig längre. Jag vet vad som kommer att hända. Sedan täckte han ansiktet med händerna. Förlåt Elin, jag har svikit dig. Jag kramade honom hårt. Nej, sa jag. Du har inte svikit mig. Du arbetar hårt. Vi kommer att hitta
hitta en lösning. Men inuti var jag livrädd. Den natten sov jag inte. Jag stirrade upp i taket och lyssnade på bilarna utanför. Jag bad om hjälp. Jag bad om ett mirakel. Nästa dag var det onsdag. Arvid gick till jobbet och såg ut som ett spöke. Jag stannade hemma och städade lägenheten. Jag tvättade golvet. Jag putsade fönstren. Jag försökte hålla händerna sysselsatta, men mina tankar ville inte sluta. På eftermiddagen ringde min telefon. Det var Arvid. Elin, sa han snabbt. Herr Weber kallade in mig till sitt kontor. Min mage knöt sig. Sparkade han dig? Nej, sa Arvid. Han vill äta middag med oss ikväll. Han sa att han vill prata om min framtid på företaget. Han sa att jag skulle ta med dig. Jag blev förvirrad. Varför mig? Jag vet inte, sa Arvid. Men kanske är det goda nyheter. Ett litet hopp växte inom mig. Kanske hade herr Weber ändrat sig. Kanske hade han sett hur hårt Arvid arbetade. Arvid sa: Snälla, ta på dig något fint. Jag möter dig på restaurangen 8:00. Efter samtalet öppnade jag min garderob. Jag hade inte många kläder, bara gamla tröjor, jeans och enkla skjortor. Men jag hade en mörkblå klänning från ett bröllop. Den var inte dyr, men den såg fin ut. Jag tog en dusch, borstade håret och tog på lite läppstift. Jag tittade på mig själv i spegeln och sa till mig själv att jag gjorde det här för Arvid. Jag tog bussen till den rika delen av staden. Restaurangen var elegant och tyst. Det stod ljus på borden och mjuk musik spelades i bakgrunden. Arvid väntade nära ingången i sin gamla grå kostym. Han såg nervös ut. Du är vacker, sa han. Tack, viskade jag. Är han här? Arvid nickade. Längst bak. Vi gick till ett privat bord i ett hörn. Herr Weber satt där med ett glas rött vin. Han hade på sig en elegant svart kostym. Hans ögon var kalla och hans leende kändes inte äkta. Arvid, sa han lugnt, och det här måste vara Elin. God kväll, herr Weber, sa jag artigt. Han reste sig och tog min hand. Han höll den lite för länge. Hans blick gick över mig på ett sätt som gjorde mig obekväm. Jag ville dra tillbaka handen. Men jag fortsatte att vara artig, för Arvids skull. Vi satte oss ner. Jag tittade på menyn och höll nästan på att tappa andan. En enda måltid kostade mer än vad vi brukade spendera på mat under en hel vecka. Beställ vad du vill, Elin, sa herr Weber medan han fortfarande tittade på mig. Middagen började, men jag kunde inte slappna av.
Herr Weber pratade om sina bilar, sina hus och sina dyra resor. Arvid nickade åt allt och försökte verkligen göra honom nöjd. Jag var tyst. Jag åt, men jag kände ingen smak. Något kändes fel. Väldigt fel. Under middagen så märkte jag något som gjorde mig obekväm. Herr Weber tittade egentligen inte på Arvid. Han tittade på mig. Jag försökte ignorera det. Jag tittade ner på min tallrik. Jag ville att middagen skulle sluta bra. Jag ville att Arvid skulle få behålla sitt jobb. Efter en stund lade herr Weber ner sin gaffel på bordet och torkade munnen med en vit servett. Sedan tittade han på Arvid. Arvid, sa han, du vet att företaget säger upp folk. Arvids ansikte blev blekt. Ja, herrn, sa han tyst. Herr Weber lutade sig tillbaka i stolen. Ditt namn finns på listan, sa han kallt. På fredag kommer du att få sparken. Arvid tittade ner. Han såg helt förstörd ut. Mitt hjärta gjorde ont för hans skull. Sedan log herr Weber lite. Men kanske kan jag hjälpa dig. Arvid tittade snabbt upp. Herr Weber kände på fickan på sin kavaj och rynkade pannan. Jag tror att jag lämnade min telefon i bilen, sa han. Gå ut och fråga min chaufför efter den. Arvid såg förvirrad ut, men han reste sig. Ja, herrn, jag hämtar den. Han tittade på mig. Jag kommer strax tillbaka, Elin. Sedan gick han ut ur restaurangen. Nu var jag ensam med herr Weber. Luften kändes tung. Jag tittade på mitt vattenglas och sa ingenting. Herr Weber talade mjukt. Din man är en svag man, Elin. Jag tittade upp på honom. Han är inte svag, sa jag. Han är ärlig. Han arbetar hårt. Herr Weber skrattade tyst. Ärliga män förblir fattiga, sa han. Mäktiga män styr livet. Sedan lutade han sig närmare. Du är för vacker för den där lilla lägenheten. Du förtjänar bättre kläder, bättre mat och ett bättre liv. Jag mådde illa. Vad vill du? Frågade jag. Herr Weber log. En privat överenskommelse, sa han. Bara mellan dig och mig. Mina händer blev kalla. Han berättade att han bodde på Grand Hotel, rum 501. Han ville att jag skulle komma dit nästa kväll. Om jag kom, sa han, skulle Arvid få behålla sitt jobb. Han skulle till och med bli chef. Hans lön skulle fördubblas. Arvid kommer aldrig att få veta, sa herr Weber. Han kommer att tro att han har förtjänat det själv. Hela min kropp stelnade. Jag kunde inte tro det jag hörde. Och om jag säger nej,
viskade jag. Hans leende försvann. Då förlorar Arvid allt, sa han, och jag ska se till att inget annat företag anställer honom. Tårarna fyllde mina ögon. Han använde vår rädsla mot oss. Sedan kom Arvid tillbaka till bordet. Herr Weber, sa Arvid. Er chaufför sa att telefonen inte var i bilen. Herr Weber stoppade handen i fickan och tog fram sin telefon. Oh, sa han med ett falskt leende. Jag hade den visst med mig. Arvid satte sig ner och tittade på mitt ansikte. Elin, är du okej? Du ser blek ut. Jag mår bra, ljög jag. Jag känner mig bara lite sjuk. Vi gick därifrån kort efteråt. På bussen hem höll Arvid min hand. Han var tyst. Han tänkte på fredagen. Han hade ingen aning om vad herr Weber hade sagt till mig. När vi kom hem till vår lägenhet gick Arvid för att byta kläder. Jag stod ensam i köket. Jag tittade på de billiga blommorna på bordet. Deras kronblad började falla av. Sedan började jag gråta. Jag höll handen över munnen så att Arvid inte skulle höra mig. Mitt huvud var fullt av rädsla. Om jag accepterade herr Webers erbjudande skulle Arvid vara trygg. Vi skulle kunna betala hyran. Kanske skulle vi en dag kunna köpa ett hus. Men jag skulle bära på en hemlighet för alltid. Om jag sa nej skulle jag behålla min självrespekt. Men Arvid skulle förlora sitt jobb. Vi kunde förlora vårt hem. Det kändes som ett omöjligt val. Den natten somnade Arvid snabbt. Han var trött av all oro. Jag låg vaken bredvid honom och tittade på hans lugna ansikte. Jag älskade honom så mycket. Jag ville skydda honom. Men då kom jag ihåg min mammas ord. Elin, låt aldrig någon köpa din värdighet. Pengar kan komma tillbaka. Självrespekt är svårare att få tillbaka. Hennes ord stannade kvar i mitt hjärta. På morgonen visste jag sanningen. Om Arvids framgång kom från en smutsig hemlighet skulle det inte vara någon riktig framgång. Det skulle vara en lögn. Nästa dag kändes väldigt lång. Varje timme gick långsamt. Jag väntade på att Arvid skulle komma hem. 6:00 öppnade han dörren. Hans axlar hängde lågt. Han pratade inte med mig på hela dagen, sa Arvid. Imorgon är det slut. Jag satte mig bredvid honom och tog hans händer. Arvid, sa jag måste berätta något för dig. Han såg orolig ut. Vad är det? Är du sjuk? Nej, sa jag. Det handlar om herr Weber. Det handlar om vad som hände när du gick ut till bilen. Sedan berättade jag allt för honom. Jag berättade om hotellet, rumsnumret,
erbjudandet, hotet. Arvid blev helt stilla. Sedan blev hans ansikte rött av ilska. Han reste sig så snabbt att det lilla bordet välte. Glaset med blommorna föll i golvet och gick sönder. Vad? Skrek han. Jag hade aldrig hört honom skrika så förut. Tror han att han kan köpa dig? Sa Arvid. Tror han att pengar ger honom rätten att lägga sig i våra liv? Han tog sin rock och gick mot dörren. Jag reste mig snabbt. Arvid, vart ska du? Till Grand Hotel, sa han och andades tungt. Jag ska konfrontera honom. Jag sprang till dörren och ställde mig i vägen. Nej, sa jag bestämt, inte så här. Arvid tittade på mig med brinnande ögon. Jag höll hårt i hans arm. Vi ska kämpa mot honom, sa jag. Men vi ska inte förstöra oss själva för hans skull. Jag sprang till dörren och ställde mig framför Arvid. Nej, sa jag. Snälla, sluta. Arvids ansikte var rött av ilska. Hans hjärta slog snabbt. Han ville gå. Han ville åka till hotellet och konfrontera herr Weber. Men jag kunde inte låta honom gå. Om du skadar honom, då vinner han, sa jag. Han är rik. Han har advokater. Han kommer att förstöra oss. Snälla Arvid, förstör inte ditt liv på grund av honom. Arvid tittade på mig med arga ögon. Han förolämpade dig, sa han. Han förolämpade vårt äktenskap. Jag måste skydda dig. Du skyddar mig, sa jag. Du skyddar mig genom att stanna hos mig, genom att älska mig, genom att inte bli som honom. Arvid stannade. Sakta försvann ilskan från hans ansikte, sedan kom sorgen. Han släppte sin rock på golvet och föll ner på knä. Han höll om mig och började gråta. Förlåt Elin, sa han. Jag kan inte ge dig ett bättre liv. Jag kan inte ens skydda min egen fru. Jag satte mig på knä bredvid honom och höll hans ansikte i mina händer. Du är inte misslyckad, viskade jag. Du är den bästa man jag känner. Vi behöver inte herr Weber. Vi behöver inte hans smutsiga pengar. Vi har fortfarande varandra. Vi har fortfarande vår självrespekt. Vi satt på golvet länge. Vi grät tillsammans. Efter en stund blev Arvid tyst. Han torkade ansiktet och reste sig upp. Hans blick var klar nu. Du har rätt, sa han. Jag tänker inte vänta till fredag. Han tog sin jobbdator och telefon ur väskan. Vad gör du? Frågade jag. Jag säger upp mig, sa han. Sedan ringde han herr Weber. Herr Weber svarade med sin kalla röst. Är det du, Elin? Frågade han. Är du på hotellet? Arvids ansikte spändes, men hans röst förblev lugn.
Nej, herr Weber, det är Arvid. Det blev tyst. Sedan sa herr Weber skarpt: Var är din fru? Min fru är hemma, sa Arvid. Med mig. Vi vill inte ha din överenskommelse. Vi vill inte ha dina pengar. Kontakta oss inte igen. Herr Weber skrattade. Din idiot, sa han. Det är slut för dig. Nej, sa Arvid. Jag säger upp mig. Sedan avslutade han samtalet. För första gången på många veckor log Arvid. Vi gjorde det, sa jag. Han kramade mig hårt. Ja, sa han. Vi gjorde det. Men nästa morgon kom verkligheten ikapp oss. Vi var fria från herr Weber, men Arvid hade inget jobb. Vi hade väldigt lite pengar kvar. Hyran skulle snart betalas. Maten var nästan slut. Arvid vaknade tidigt varje morgon. Han tog på sig sin gamla grå kostym och gick från kontor till kontor med sitt CV. De flesta sa nej. Vissa tittade inte ens på honom. Jag sökte också jobb. Jag gick till butiker, kaféer och små restauranger. Behöver ni hjälp med städning? Frågade jag. Behöver ni någon som kan diska? Men överallt var svaret nej. På kvällarna kom vi hem trötta och hungriga. Vi åt ris, bröd och bönor. Vi sparade varje krona. När det var dags att betala hyran gav vi hyresvärden nästan alla våra pengar. Den kvällen satt vi i mörkret eftersom vi inte ville slösa på elektricitet. Förlåt, viskade Arvid. Jag höll hans hand. Vi är fortfarande tillsammans, sa jag. Det betyder att det inte är slut för oss. Men allt blev svårare. Vi sålde små saker. Jag sålde min blå klänning. Arvid sålde sin klocka. Vi använde pengarna till mat. En regnig kväll kom Arvid hem, genomblöt och trött. Ingen vill ha mig, viskade han. Kanske hade herr Weber rätt. Kanske är jag ingenting. Jag tittade bestämt på honom. Säg inte det namnet, sa jag. Han hade fel om dig. Han hade fel om oss. Arvid såg helt förstörd ut. Jag är så trött, Elin. Jag vet, sa jag. Vila ikväll. Imorgon försöker vi igen. Nästa morgon slutade det regna. Himlen var ljus. Jag bestämde mig för att gå längs en ny gata. Där fanns små gamla butiker. En skomakare, en bokhandel och ett litet bageri. Bageriet såg gammalt ut, men det doftade underbart. Varmt bröd, sött socker, färsk deg. Jag öppnade dörren och en liten klocka ringde. En gammal man stod bakom disken. Han hade vitt hår och mjöl på sitt förkläde. God morgon, sa han vänligt. Vad kan jag hjälpa dig med? Jag kände mig blyg.
Förlåt, sa jag. Jag har inga pengar. Jag söker arbete. Jag kan städa. Jag kan diska plåtar och kastruller. Jag arbetar hårt. Den gamle mannen tittade noga på mig. Jag heter herr Müller, sa han. Jag äger det här bageriet. Jag börjar bli gammal och arbetet är tungt. Jag har funderat på att stänga bageriet. Mitt hjärta sjönk. Sedan log han. Men kanske behöver jag hjälp. Mina ögon blev stora. Verkligen. Han nickade. Att baka är hårt arbete. Mjölsäckarna är tunga. Klarar du tungt arbete? Jag tänkte på Arvid. Min man kan, sa jag snabbt. Han är stark och ärlig. Han söker också arbete. Snälla, ge honom en chans. Herr Müller strök sig över hakan. Är han en bra man? Han är den bästa man jag känner, sa jag. Han lämnade sitt jobb eftersom hans chef var grym. Han valde att göra det som var rätt. Herr Müller log. Jag tycker om ärliga män. Ta med honom imorgon bitti 5:00. Jag höll nästan på att börja gråta. Sedan frågade jag. Behöver ni någon vid disken? Jag kan städa, jag kan sälja bröd, jag kan prata med kunderna. Han såg sig omkring i bageriet och nickade. Jag kan betala dig lite, sa han, och ni kan ta med er bröd hem varje dag. Jag gör det, sa jag. För första gången på länge kom hoppet tillbaka. Jag sprang hela vägen hem. För första gången på många dagar kändes min kropp inte trött. Mitt hjärta var fullt av hopp. Jag sprang upp för trapporna till vår lägenhet och öppnade snabbt dörren. Arvid satt vid bordet. Han tittade upp förvånad. Elin, vad har hänt? Frågade han. Varför springer du? Jag sprang fram till honom och lade armarna runt hans hals. Jag har hittat ett jobb, sa jag. Nej, jag har hittat 2 jobb. Ett till dig och ett till mig. Arvid stirrade på mig. Vad? Jag berättade allt för honom. Jag berättade om det lilla bageriet. Jag berättade om herr Müller. Jag berättade att vi måste vara där 5:00 på morgonen. Arvid reste sig och kramade mig hårt. Han lyfte upp mig från golvet och vi började båda skratta. Det var det första glada ljudet i vårt hem på länge. Nästa morgon var staden fortfarande mörk när vi lämnade lägenheten. Vi gick tillsammans till bageriet och höll varandra i handen. Luften var kall, men inombords kände vi oss varma. Herr Müller var redan där. Han gav Arvid ett vitt förkläde och visade honom arbetet. Arvid bar tunga mjölsäckar. Han blandade deg i en stor skål.
Han hjälpte till att sätta in brödet i ugnen. Arbetet var hårt, men Arvid klagade inte. Hans ansikte och armar var täckta av mjöl, men han log. Jag arbetade längst fram i butiken. Jag rengjorde disken. Jag ordnade brödet i skyltfönstret. Jag lärde mig hur jag skulle prata med kunderna. God morgon! Välkommen till Müllers bageri. Vi har färskt bröd idag. Det var enkelt arbete, men det var ärligt arbete. Vi tjänade inte mycket i början, men vi tjänade tillräckligt. Vi betalade hyran, vi köpte enkel mat och varje dag tog vi med oss varmt bröd hem. Månaderna gick. Vintern blev till vår. Sakta lärde sig Arvid att baka. Herr Müller lärde honom allt. Han lärde honom att baka bröd, frallor, kakor och söta bullar. Arvid var noggrann och tålmodig. Han hade bra händer för att baka. En eftermiddag kallade herr Müller in oss i rummet bakom bageriet. Han såg allvarlig ut. Jag är gammal, sa han. Min rygg gör ont. Mina ben är trötta. Jag vill flytta ut på landet och bo hos min dotter. Vi blev ledsna. Herr Müller hade blivit som en del av vår familj. Ska ni stänga bageriet? Frågade Arvid. Herr Müller skakade på huvudet. Nej, jag vill att ni två ska driva det. Vi kunde inte säga något. Ni räddade det här lilla bageriet, sa han. Ni är ärliga människor. Ni arbetar hårt. Ni kan betala mig en liten summa varje månad från vinsten. Resten är ert. Arvids ögon fylldes med tårar. Han skakade herr Müllers hand och kramade honom. Jag grät också. Den dagen blev bageriet vår framtid. Vi arbetade hårdare än någonsin. Vi målade väggarna. Vi putsade fönstren. Vi lagade den gamla skylten. Vi började sälja nya kakor och färska frallor. Lite i taget kom fler kunder. Människorna i området älskade vårt bageri. Vi började tjäna mer pengar. Inte stora pengar, inte smutsiga pengar, ärliga pengar. Pengar som vi tjänade med våra egna händer. Pengar som inte kostade oss vår värdighet. 2 år har gått sedan den hemska kvällen på restaurangen. 2 år sedan herr Weber försökte köpa min tystnad och min själ. Idag är vårt liv annorlunda. Vi lever fortfarande enkelt, men vårt hem känns varmare nu. Vi flyttade till en lägenhet på en lägre våning, så vi behöver inte längre gå upp för 4 våningar med trappor. Jag köper färska blommor till vårt bord varje vecka. Arvid är lycklig igen. Han skrattar mer. Hans kläder luktar kanel, socker och nybakat bröd. Människorna i området känner honom nu.
De kallar honom Arvid bagaren och de respekterar honom. Jag är också lycklig. Jag älskar att arbeta i bageriet. Jag älskar att le mot kunderna. Jag älskar att se barn trycka sina ansikten mot fönstret när de ser våra kakor. Ibland tänker jag på herr Weber. Kanske sitter han fortfarande på dyra restauranger och tror att pengar kan köpa allt. Men han hade fel. Pengar kan köpa mat. Pengar kan köpa hus. Pengar kan köpa bilar. Men pengar kan inte köpa äkta kärlek. De kan inte köpa respekt. De kan inte köpa ett rent hjärta. Arvid och jag valde den svåra vägen. Vi sa nej. Vi förlorade vår trygghet under en tid. Vi var rädda. Vi var hungriga. Vi hade nästan ingenting. Men vi behöll vår värdighet. Och tack vare det hittade vi ett bättre liv. Ett äkta liv. Så om någon erbjuder dig en enkel väg, men ditt hjärta säger att något är fel, ta inte den vägen. Sälj inte din självrespekt. Sälj inte din inre frid. Du kanske måste börja från 0. Men 0 är inte slutet. 0 kan vara den rena plats där du börjar bygga något starkt. Titta på oss nu. Vi är inte rika, men vi är fria. Vi har kärlek, vi har respekt. Och varje morgon luktar vårt bageri av nybakat bröd. Det räcker för mig. Tack för att du lyssnade på min berättelse. Jag hoppas att den ger dig styrka. Välj den rätta vägen, även när den är svår. Ge aldrig upp din värdighet. Tack för att du tittade på hela berättelsen. Om du stannade kvar ända till slutet uppskattar jag det verkligen. Elins berättelse lär oss något viktigt. Pengar är användbara, men värdighet är viktigare. Ibland är den rätta vägen svår, men den ger dig inre frid. Äkta kärlek betyder att stå tillsammans, skydda varandra och välja ärlighet även när livet är svårt. Nu har jag en liten övning för dig. Dagens svenska ord är värdighet, dignity. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet värdighet. Till exempel, värdighet är viktigt. Eller, Elin skyddar sin värdighet. Berätta också. Tycker du att Elin och Arvid gjorde rätt val? Ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att träna på att lyssna på svenska, prenumerera gärna på Swedish Tales för fler enkla svenska berättelser. Fortsätt lyssna, fortsätt öva, så ses vi i nästa berättelse. Hej då!